Klart. Ett. Två. Kör! De är iväg då i kvällens första lopp. Invändigt nummer ett är Livinotti som enkelt boll i ledningen där bakom. Nummer två Aiming to Win. Fram som trea nummer fyra Chatsjös som galopperar. Som trea då nummer tre Fury Scoop. Galopp i starten var också för sex Key West Snapper. Mitt i den första svängen med Thomas Urberg och ett Livinotti i ledningen följde rygg av två Aiming to Win. Galopp för två Aiming to Win. Lucka då till andra hästen som är nummer tre Fury Scoop. Som också galopperar och bryter ut men ställer sig i trav igen fram som tvåa då nummer fem Easy Morik. I klar ledning upp till 500 meter ett Livinotti som passerar halvvarvet på 23,5. Fram i rygg på ledaren med 1500 meter kvar har vi 5 Easy Morik. Sedan kort lucka till tredje hästen, 3 Fury Scoop. Ytterligare lucka till 4, 7 Queen of Sand. Där bakom som femma återkommer 2 Aiming to Win. Stor lucka sedan till nummer 4 Chatsjös. De är på väg ur den andra svängen och drygt 1200 meter kvar med nummer 1 Livinotti i ledningen. Som närmar sig 1000 meters passeringen följd av 5 Easy Morik. Varvet på kilometertiden 20,7. Strax ut på slutrundan då här i Eko Skölslopp. Med nummer 1 Livinotti i ledningen följd av 5 Easy Morik. Sedan 3 Fury Scoop. Som fjärde nummer 7 Queen of Sand. Som femte 2 Aiming to Win. Som sexa återkommer 4 Chatsjös. Dessa sex hästar kvar i loppet när vi ska ut på den sista bortre långsidan. Mindre än 800 meter kvar till mål. Nummer 1, Livinotti leder. Där bakom följer 5 Easy Morik i rygg på ledaren som tredje sedan nummer 3 Fury Scoop. Passering 1500 meter, kilometertid 20,7. Då är det drygt 500 meter kvar med nummer 1, Livinotti ledningen får nu 5 Easy Morik snett utvändigt. Som 3 nummer 3 Fury Scoop, som fjärde nummer 2 Aiming to Win. Som är på gång i andra spår en bit ner samtidigt som ledande 1 Livinotti har 350 meter kvar. Nummer 1 Livinotti leder återigen då i rygg på ledaren 5 Easy Morik. Ut i andra spår där bakom 3 Fury Scoop. När vi kommer in för upploppet 1 Livinotti i ledningen som har 200 meter till linjen följd av 5 Easy Morik 3 Fury Scoop. Det är 1 Livinotti som har 100 meter kvar och Thomas Urberg kan sitta säker. Han kommer att inleda kvällen med nummer 1 Livinotti. Resultat lopp 1 Eko Skölslopp fördel 3-åriga. Här segrade nummer 1 Livinotti Thomas Urberg. 2 blev 5 Easy Morik Bofalsig, 3 nummer 3 Fury Scoop Carl Stolt. Ordningsföljd 1-5-3. Segrande Livinotti uppförd av Lisa och Viktor AB Nackastrand ägd av Kristen
Östergård i Danmark. Det är Kai Jensen som tränar, Thomas Urberg i sulken. Hälsar kretsen kring kvällens första vinnare. Livin Åty, välkomna fram till vinnarcirkeln. Varsågoda. Eccles Girls-lopp vinns av Livin Åty och Thomas Urberg. Eccles Girls som Daniel Karlsson man arrangerar på slutet. Då två lopp uppkall efter idag. Ja, precis. Två lopp i år kväll. Hur känns det? Jo, det är väl lite stort. Det är så? Ja, det får det vara. Varför tror du hästarna har tävlat så bra liksom hela vägen in i mål för dig? Ja, jag har ett bra koncept för de äldre. De trivs. Kul att du är här. Får en del ut pris till Thomas Urberg och även hästens ögare här. Ägare, tror jag. Grattis! Tack så mycket. Tänkte du när du hörde tidsnoteringen efter första fem? Ja, det var lugnt. Har du koll på det med klockan? Nej, jag hade klockan i fickan. Har du det? Du känns som en klockkusk annars. Ja, men det är lite med vinterväder och speciella tillfällen så inte så ofta jag klockan uppe i lopp. Kan du utveckla det där? Med vinterväder och speciella tillfällen. Ja, det blir ju kallt och lite bökigt med vinterhandskar och så att på vinterhalvåret så blir det lite mindre av det i alla fall. Har du en inbyggd klocka? Ja, något sån här i alla fall, lite grann. Vad säger du om hästen då? Nej, men hon var ju helt utbildad. Jag körde henne i premielopp. Det känns inte som så jättelänge sen. Så att kommer du ihåg det? Ja, jag kommer ihåg att jag körde henne. Jo då, så illa är det inte än så länge. Så. Ja, men ett premielopp är det så här. Men ja, det kommer man ihåg. Nej, men hon har utvecklats jättemycket sen dess. Hon visste precis vad hon skulle göra. Så att, det var med en del krafter kvar. Vad ska man tänka på när man kör hästar som inte gjort så många starter? Ja, men man vill väl att förhoppningsvis när man provar i ledningen som jag gjorde nu att de ska gå till mål. Det är viktigt i början av karriären och så att ibland ligger man väl lite för lågt i början av karriären eller för lågt eller väl inte det utan hästarna behöver ju känna att det här känns bra och de utvecklas fint start för start. Grattis! Tack så mycket! Vem var han då? Är det din häst? Va? Är det din häst? Ja, det är jag. Är det din häst? Ja, det är så. Vad heter du? Jag heter Christen Östergård. Du får vara med på bild också när du åkte till Sverige under lopp. Ja, varför? Du får gå med på fotografiet. Ja. Grattis. Ja, ja, ja. Dejlig. Gott. Då ska vi få kvällens första segreflering här i Eccles Girls-lopp. Fördel treåriga, nummer 1 Livin Åty, ägd av Christen Östergård, Danmark, tränad av Kai Jensen och körd av Thomas Urberg.